Hej kvarteret! Hej! Hej Karin! Jimmy! Torbjörn! Fredrik! Ni kvarteret, ni har ett stort ansvar ikväll, för ikväll är det bal. Och jag tänker att ni är rätt stressade över detta. Så för att göra någonting annat så tänker jag, hur var första gången ni kom till Ellie? Ja, vi kom ju samtidigt. Tror jag. Ja, det var ju minst sagt ett äventyr för mig. Bright young sun looks like the morning's come. And it's all come so easy, like the heavens are wishing me well. And those dawning eyes brought forth my own sunrise. Well, it's been a long time since the beat of my heart was a friend. Well, it's been a long time since I felt I was breathing again. In you I found my home from home. I left all. So fresh air open, hard nights white days, wandering in, wandering what, wandering with. I don't care about what went on, where it's on. It's starting to realize the question where are the things. Hallå! Tjena! Är du ny i Lund? Ja, jag precis. Jag kommer från Linköping. Välkommen hit. Ja, tacket. Jag tänkte det här med nationer. Den största nationerna. Ja, det är Lunds nation. Den ligger ditåt. Ja, ditåt? Ja, var dit. Hej! Är du ny i Lund? Ja. Ja, välkommen. Tack. Vet ni något förresten om såna här nationer? Ja då, vi vet allt. Vi gör det. Vad skiljer de åt egentligen? Ja, vi har till exempel Västgöta nation som ligger på Tornavägen. De har klubb på onsdagar och det är väldigt lätt att gå vilse. Alltså det är mest bara en lång korridor hela nationen. Som vanligt, funkar inte. Där har jag ner igen. Och sen Hallands nation, det ligger också på Tornavägen. Det är typ en rätt sportinriktad nation. Funkar inte. Sen har vi även Helsingkrona nation som ligger på Tornavägen också. De har slagerkvällar, men annars vet jag inte riktigt vad de gör. De har ett nytt hus. Ja, de brukar mest säga att lagom aldrig är nog. You used to call me on my cell phone. Day night. Askan. Så
Sen har vi Lunds nation också, och de är absolut störst och har lite för många bostäder. Hallå, vad undrar man kan skriva in sig kanske? Där uppe. Där uppe, så vart då? Upp på sen? Där uppe. Där uppe, va? Okej. Hej då. Sen är det Göteborgs nation också, fast där är det bara ekonomer. De har typ några... Ja, hallå. Det har jag koll på, för att jag höll nästan på att skriva in mig där. Alltså... De har roliga fester och så på Göteborgs, men... det var för mycket med de dåliga skämten. Men ni verkar trevliga. Var kommer ni ifrån? Vi kommer från... Östgöta. Nu börjar jag veta, har ni koll på allt? Körlistan? Ja. Är punchen beställd? Ja. Är boken och hedersedan mot en Boman klar? Och vad har ni gjort om massan klar? Den har jag. Jag är inte ombytt. Jag kommer att behöva byta om. Jag behöver leta reda på en telefonkiosk. Men vi ses på Borgen. Eller hur? Hejdå. Hejdå. Men, är det fest? Får man komma? Får man ta med sig någon? Hur många? Är det fest? Ska vi hångla? Släpp till nu då, sluta krångla! Festival, ska vi göra det? Kom igen, vi kan köra fler. Blir det middags, gull eller party, rull, det spelar ingen roll, jag har full kontroll. Ska vi köra på? Tomorrow bitti. Sen blir vi ganska busy. Jag ska käka vissa spyr. Vem kollar upp nu? Vi är fest. Får man komma? Får man ta med sig någon? Hur många är det fest? Ska vi hångla? Släpp till nu då, sluta grilla. Den som står för alla skatten. Du, det spelar ingen roll, jag har full kontroll. Du, det spelar ingen roll, jag har full kontroll. Ska vi skåla på en cola? Kom igen då, Carola. Vi är middag, skull eller party, rull. Det spelar ingen roll.